tänkte att vi ska jobba lite grann med en brudmarsch från Norge. Och den här har jag lärt mig efter ett kassettband. Det var Perssons som spelade fiol och så var det någon som spelade orgel. Och därifrån har jag tagit det. Och det är en väldigt enkel melodi, men med orgel så blev det väldigt intressanta harmonier och så här liksom. Så att jag spelar den på två sätt. Enkelt och svårt. Nej, men alltså bara meloditoner eller försöker jag lägga dit ackordstoner och så. Men jag spelar den en vända så att du kan avgöra om det är någonting som du vill lära dig eller inte. Den går i C-dur. Nej, det gör den inte alls det. G-dur, Gustav-dur. Ungefär någonting sånt.
G-dur. Till den och alldeles väldigt, va. Jag börjar med ett G-dur-ackord. G, D, B. Och så ett C-dur-ackord. G, E, C. Sucre.
utåt brukar jag, alltså G, lös G-sträng och G på D-strängen. Och så C-dur-ackord med E och C. Nej. Jo, så. Nej, jag vet faktiskt inte hur jag gör när jag gör det så sakta. Ja, men så. Snygga grejer. Och någonting av det har jag försökt att återskapa då. Men jag avslutar kvällens övning med att spela den en gång med den enkla melodin och en gång med den onödigt komplicerade.
så kan man spela om man vill. Men det är din version som gäller. Som vanligt. Hej då. Vi ses när vi råkas.